Alla borde ha koll på våldspyramiden. Allt våld hänger ihop. Det grövsta våldet, alltså mord, misshandel, våldtäkt, hänger ihop med såna här mer lindrigare former av våld. Sexistiska kommentarer, en verbal kränkning och så vidare. Poängen med våldspyramiden, det är just att eftersom våld hänger ihop så kan vi göra saker tidigt för att förebygga lindrigt våld men också det absolut mest allvarliga. Och genom att förstå att det här grövre våldet hänger ihop med det mindre grova så skapar det också en motivation. Vi vill göra någonting. Om vi tänker att den här knuffen som sker i en skolkorridor kan eskalera till någonting som blir väldigt allvarligt. Eller tafsandet på någon. Om det liksom kan eskalera till någonting som blir ett sexualbrott. Ja, men då är vi mer benägna att vilja göra någonting tidigare. Och om alla griper in också vid sådana vardagliga företeelser som verbala kränkningar i skolan exempelvis, ja, då förebygger vi också allt våld, både det lindriga och det absolut grövsta.